Välkomna allihopa till den sjunde matchen av Quizza mot Vissa. Och idag är vi här som vanligt med Hunter. Ja, hej allihopa. Och nu har vi ju två stycken lag som har ändå fått göra sina första match här tidigare. Jag tänker att ni är lite taggade och redo. Har ni gjort något annorlunda sen sist? Har ni övat på något eller värmt upp? Eller? Teambuilding-dag kan man väl säga. Eller teambuilding-helg. Vi har haft bootcamp i Göteborg. Jajamän. Och sen har vi också en hiaramsa. Kan något vi kan få höra? Vad säger du? Ska vi spara på den tills vi håller på det till precis, eller annat oklart tillfälle. Det, det var mycket profaniteter framöver. Ja, Fjärsing, har ni haft någon hel dag tillsammans och laddat upp, eller hur har ni kört? Jag stack ju från stan när Nobis kom ner. Medan jag körde motsatt taktik och spionerade på Hordungarnas bootcamp. Precis. Smart. Får vi se lite vilken taktik som har funkat bäst. För nu är det som sagt dags att dra igång match nummer 7. Det här är en match som redaktionen då tror kommer bli en riktigt hård kamp. Och världens näst hårdaste slagna andra serv i tennis togs ju av Joakim Pimpim Johansson när han vann Davis Cup-dubben tillsammans med Jonas Björkman. Pimpim är som alla vet högerhänt. Och handen är ju en del av kroppen. Och därför undrar vi, vilket är det hårdaste materialet i kroppen? Hand of the King är en otroligt viktig post i Game of Thrones. Och då verkar risken vara ganska överhängande att bli dödad. Men man får ju också hänga i King's Landing och dricka sjuka mängder vin på dagarna. Slottet man får hänga i då heter ju The Red Keep. Men vad heter byggnaden som är den officiella bostaden åt den svenska statsministern? Nu när vi har gjort ett nedslag i statsministerns boning. Och andra nedslag som görs är under sommarens åskväder. Och snabb som blixten måste man ju vara när man gör poäng i amerikansk fotboll. Men hur många poäng får man för en touchdown i amerikansk fotboll? Det är 6 poäng, 8 poäng eller 10 poäng. Och jag skulle vilja höra från spionlaget Fjärsing först. Då hoppar vi ut. Ja. Är det något här du kan säkert? Trean är 6 poäng. Är jag säker på, för jag om inte jag helt ute och cyklar, det kan ju hända, men jag tror att man får 6 poäng för touchdown och sen får man 1 poäng för ett field goal, så man kan få 7 per anfall. Okay. Så 6 tror jag. Och det som måste göra till kroppen, så tänker jag att det är väl inte ben, för det skulle vara för lätt, så frågan är väl om det är typ tänder eller naglar eller något annat konstigt. Jag tänker ju att emalj eller liksom tanden är... Man pratar precis, man identifierar i kroppen med det och sånt och tänker att det bevaras bra och sånt. Tror du vi behöver spesa mer än tand? Är det emalj i så fall, eller räcker det att säga tänder? Jag tycker det räcker med tänder, men det är ju inte jag som sätter poängen tyvärr. Det vi söker är ju material. Ja, men ska vi säga mall då? Det duger som ett svar. Ja, om man inte har svalt någonting konstigt så är det mall. Ja, just det. Eller stoppat upp någonting konstigt. Det finns ju flera sätt att få in i kroppen. Vilken är den då? Kan du den? Jag kan inte. Det är väl inte Rosenbad där jobbar de? Nej, det jobbar de, eller bor de väl inte?
Jag har läst den någon gång. Det har säkert jag också någon gång. Men, och jag skulle tro att det heter det någontingska huset. Ja, precis. Det låter... Nej, vänta. Är det inte det någontingska palatset? Till och med. För att det typ inte är ett palats. Nu drar jag helt ur. Ja, jag tror visst att någontingsta känns viktigare att komma på än slutklämmen. Ja, absolut. Det känner jag spontant. Jag har ingen aning. Det är Lövensköldska palatset, Götbergska palatset. Ja, palatset låter i alla fall bättre nu när du liksom slår till någonting. Så jag tycker, dra till med någonting. Jag har ingen aning, jag kommer inte ens... Vad var den första jag sa? Lövensköldska. Lövensköldska palatset. Ja, det blir bra. Perfekt. Vill ni låsa in era svar där? Ja. Ja, perfekt. Då flyttar vi över de andra. Hej. Så det var snabbt och säkert de låste in sina svar. Lite press på er nu, hörungarna. Nej, verkligen inte. Vi är redo. ja. Okej, nummer ett är emalj. Nummer två, här har Josen utläggning. Ja, förlåt alla. Sagerska huset är ibland kallat Sagerska palatset, men jag tror att det är Sagerska huset som är det mest korrekta. Jag vill minnas att det har varit känsligt för sossar genom historien att man inte bor i något palats, även om det skulle vara ett palats. Och att det har varit noga med att kallas för Sagerska huset. Och trean är 6 poäng. Tack för oss. Just det, vilka sa ni på sista? 6 poäng. Snusk poäng. Vilken... Så de har ju byggt upp självförtroende i det här laget i alla fall på sin... ödmjukheten försvann och självförtroendet är här uppe nu. Jag blev lite rädd när du kom med en sån mic drop där, Novis. Jag vet inte, det kan vi leva upp till det här? Nu går det åt helvete. Jag tänker fake it till make it. Vi kanske kan övertyga dem att vi har rätt. Mm. Ja, just det. Har du fastnat på sexklubbar eller skulle du vilja? Jo, men jag kan nog klara det här ändå. Det hårdaste materialet i kroppen är mycket riktigt tandemalj. Om man inte, som Tiger var inne på, har svalt någonting som är ännu hårdare. Men vi var inne på det som normalt sett tillhör kroppen. Så tandemalj, poäng där. Byggnaden är ju mycket riktigt Sagerska huset eller Sagerska palatset. Vi hade ju rätt för båda svaren. Och antalen poäng. Där hade ju Andy stenkoll på att gör man dessutom ett field goal för en poäng får man ju totalt 7 poäng. Så mycket riktigt är det 6 poäng man får för en touchdown. Då har vi en ställning på 2 poäng till Fjärsing och 3 poäng till Horungarna. En stark start, hörni. Och nu kommer vi till en del där bara... Ja, ni kan dela lika i och för sig och få 3 poäng var. Men oftast så länge så har det varit ett lag som får 3 poäng. Vi ska få tävla i Kaos 10. Och den här gången så har vi plockat fram lite olika maträtter. Och vi vill veta ifrån vilket land de här olika maträtterna... Vart det härstammar ifrån. Och då är det ju länder som är kända av redaktionen. Precis. Västsahara är inte ett svar här. Så att ni vet. Om ni hade tänkt att chansa på Västsahara. Och då är det så att det här går till. Ni kommer inte få se när de andra svarar. Och ni kommer få säga ett svar i taget. Så får ni se om det är rätt eller om det är fel. Och är det fel så kommer ni ner på 0 poäng. Så ni måste själva bestämma när ni vill sluta. Och ja, vi har ju haft lite olika erfarenheter att de har inte slutat i tid och några har slutat i tid. Vi får vara lite strategiska där, men vi skulle vilja höra från horungarna först. Ja. Har ni förresten ljuden från mig? Från bakgrunden? Nej. Okej, okay. Det är min nya granne sjunger. Det hade kunnat vara något. Men här har ni lite olika maträtter, hörni.
Tydligen en del har hamnat ganska långt ut på skärmen, men ni förstår vad vi menar. Åh, Jos, eller, ja. Får vi gissa först oss emellan? Ja, ja, ni får prata, men säg till när ni har låst ett svar så klickar jag på det. Precis. Och då är det ingen återvändo. Memma. Jag är rätt. Precis, det finns. Och Putin är väl, jag är nästan säker på att det är kanadensiskt, precis. Ja. Om det inte är något tokigt. Baba ganoush är ju, oh fuck det här. Visst borde det vara libanesiskt. Baba ganoush, nej. Nej, inte det, Nordafrika någonstans. Va? Kanske har fel nu, kanske jag lurar dig. Är du säker på det? Det går nej, det är jag inte alls. Alla libanesiska har. Alltså det, någon typ av persisk kusin. Men är det inte så? Det är deras inte fiskrätt. Vad fan är fårikål? Det är fårikål. Fucking Norge. Kan vi inte bara bannlysa dem till Island där de är hemma? Paella är väl spansk? Så nu, jo men det är det. Det är det ju. Det är det. Är det något ni vill nej, svara nej. Eller? Det vi går igenom, får vi gå igenom alla om vi lite snabbt en gång och se om vi synkade innan vi väljer vilken vi tar först? Golonka har jag ingen aning om. Vad fan det är. Köttsoppa antar jag typ skulle kunna vara. Jag vet inte. Men Golonka är väl inte det Östeuropa någonstans? Det måste det ju vara. Lomo Saltado låter ju Italien tänker jag. Tänker du det också? Mm. Mastermann curry låter indisk. Ja, om inte det är bus. Precis. Det skulle också jag tänker att det känns som säkert finns en eller två sådana här som är liksom en fula jävlar här. Ja. Ska vi ta dem vi är säkra på? Ja, men det gör vi. Det gör vi. Memma, Finland. Ja, vad sa du? Vad vill ni börja på? Memma, Finland. Och sen Putan. Har ni låst Memma Finland? Ja. Ja. Har ni något mer? Putin. Var är det ifrån? Kanada. Ska vi ta Paella också? Ja, Paella. Ja, absolut. Var är det ifrån? Fårikål, Norge. Tror du på det? Jag tror på det. Jag tror på dig. Ja, då säger vi Norge på fårikål. Sådär. Nu tycker jag Jons att vi låser. För att vi är inte säkra på någon av de andra. Det är ju sant. Jag tror att Golonka är inte Ungern. Men jag tror att det är liksom Polen eller Estland. Är du säker så att du liksom så här skulle kunna tjafsa med någon på krogen om det? Om att det är någon av dem, ja. Men vilken av dem är jag inte säker på. Då tycker jag inte att vi kör vidare. Nej, precis. Köttsupa känns inte säkert. Men låter inte... Massaman, det känns ju... Men det kanske inte är det, det kanske är... Pakistan eller något annat regionalt. Mm. Eller liksom som Brazilian Jiu-Jitsu att jag har åkt till Sydamerika på semester liksom. Nej, fuck it. Skulle jag typ säga gissa etiopiskt men jag har fan ingen aning. Ja, nej. Nej. Men vi låser där va? Och så gör vi inget dumt. Vägar oss. Och låser ni på 4 rätt? Ja. Då ska vi se, då ska jag gå. Fekt men tillåtet. Sådär. Då ska ni få se lite olika maträtter här. Och vi vill då veta i vilka land kommer maträtterna ifrån. Ni får diskutera sinsemellan, men säg till mig när ni har låst ett svar, för då kommer jag att klicka på den och då är det ingen återvändo. Liksom. Yep. Visst, yes. Knapp du hade, Andy. Vad sa du? Vilken schysst knapp du hade. Jag blev ja, det är för Nobis skull. Jag har den idag. Det är några stycken som jag kan. Ja, jag tänker massa mankurri och fårikål. Köttsupa har jag idéer om. Ja. Men kör först vilka du kan. Memma är finskt och Putin är kanadensiskt. Okej.
de är jag säker på. Massama curry tänker du Indien eller? Eller det är det jag tänker? Ja, precis. Precis. Jag tänker... Sen tänker jag det finns jättemånga länder som äter curry på olika sätt. Så jag, säker är jag inte, men det känns ju som en... Alltså, om man går till en indisk restaurang i Sverige, vilket är oklart om hur typisk indisk mat är, så är det ju, kan man hitta det liksom. Ja, precis. Men det, jag är helt med på att man vågar chansa på att den skulle vara Indien. Vad tänker du på köttsupa? Är det typ Island eller? Ja, det känns väldigt isländskt. Får det kåltjänst. Är det brittiskt eller var är det från egentligen? Jag vet inte. Det är inte norskt först, men det kanske inte är det förresten. Det är kanske det. Är inte paella spanskt? Jo, men det var det jag pratade om lite innan, att vissa så här, man vet ju vilket språk det är. Ja, precis. Frågan precis. Jag fick bara se liksom vad många. Men ska vi börja med de två som du var säker på? Så liksom, det är lika bra, det är ingen mening att... Vi kan lika gärna åstadkomma dem. De två curryn är de jag känner mig säker på. Jag funderar på om det är portugisiskt, nämligen det är spansk. Men nej, men den är nog spansk ändå. Den var med på spåret. Varför kommer inte ihåg var det var. Vad vill ni börja med? Memma, det är från Finland. Vi var inte dragit. Ja. Och poutine är från Kanada. Ja. Ska vi ta med som en curry? Finns det någon liten risk att det inte är Indien? Alltså jag tänker att det kan inte vara något annat, men... Alltså, jag tänker om det skulle vara så här... Alltså det finns ju massa andra länder där omkring som jag inte har koll på. Liksom. Som säkert är lika varandra som all mat på en vanlig indisk restaurang. Om det skulle vara Pakistan eller någonting. Men... Det jag funderar på är ju, och som vi pratar om, att köra taktikvarianten och utgå ifrån att de är så övermodiga i andra laget där, så att de brände ut sig. För jag tänker, frågan är, om vi tar Massaman, om det är Indien, så är vi uppe i tre. Min känsla är att de har tagit fler eller bränt ut sig. Så jag tror inte tre är tillräckligt oavsett. Nej. Men då är frågan, men okej, men om vi har rätt på Massaman curry i Indien och paella Spanien och köttsupa Island, och jag är ju jättenära att veta vad baba ghanoush är, du har ätit en massa. Och jag tror att det är persiskt, men det är ju inte ett land för fasen, persen heter det inte, det är ju Prince of Persia, det är ju Iran då antar jag. Ja, precis. Och det är ganska många, men kanske för alla dem så kommer vi ha fel på någon, tänker jag. Ja, det är det jag tänker. Alltså, jag tycker vi tar det. Vi väljer någonting nu. Ja, jag tycker ändå att vi tar med samma curry i Indien. Okej. Thailand tyvärr. Men vi kan ha en liten genomgång här. Vi ska se här hur det har gått. Fårikål var ju båda lagen inne på. Skulle vara Norge ändå, hade ni som en liten diskussion där. Eller om ni hade chansat på den, hade vi Spanien. Lonka var ju ändå Jos lite inne på, men det var väl inte chanser på. Men Polen. Köttsupa, absolut, från Island. Onburi, nog jag vet inte hur det uttalas, men det är från Japan. Lomo saltado har vi från Peru. Sen hade vi en liten fighter i andra laget, vad baba ghanoush skulle vara ifrån. Det hade ju faktiskt ändå Nobis fått poängen för. Förlåt, Nobis. Förlåt. Hur gick det för lagen nu, Josi? Ja, de största horungarna. Jag tyckte de fegade lite, men de tog ändå 4 stycken. Och tyvärr fick vi inte en 4 eller mer från Fjärsing. Om ni hade tagit något annat, 2 andra innan kurr, så kanske. Men 3 poäng går till horungarna som landade på 6. Och Fjärsing stod kvar på 2 poäng. Ja, men det är grymt. Vi har ändå fallit om vi går på min linje där. Så att det... Då hade vi suttit med 2 här och varit sura för att vi inte fortsatte.
är det ju, det är bättre att köra på lite och ändå veta att det gick åt helvete än att det bara hade kunnat gå bra. Men då fortsätter vi med lite vanliga frågor istället. Och den 22-23 oktober 2016 besökte statsminister Stefan Löfven Saudiarabien för att diskutera det bilaterala samarbetet, utvecklingen i regionen, Syrien och andra aktuella frågor. Kanske fick Stefan klappa på någon kamel under besöket. Men vi undrar, från vilket land importerar Saudiarabien stora mängder kameler? Kameler blir ungefär 40 år innan de dör. Någon annan som dog, enligt vissa, vad hemska ni är som skriver det här manuset. Alldeles för tidigt var ju Olof Palme. Men hur gammal blev Olof Palme egentligen? Palme hade ju oflytet att bli mördad på sin egen gata. När Palme ännu levde under mitten av 80-talet låg guldpriset på mellan 85 till 99 svenska kronor per gram. Idag får du betala hela 507,76 kronor per gram rent guld du ska köpa. Hur många procent guld är i ett smycke som är 18 karat? Och då skulle vi vilja börja höra ifrån Ashing. Är det någon du? Nej, det är svåra frågor igen. Alltså det här med kamelerna vet ju att jag har hört. Och det är något sån här... Det är något lustigt. Ja, det är ett land... Om jag inte rör ihop med att jag läste Kalanka någon när jag var liten, så vill jag ha för mig att det är från något land som inte man alls liksom tänker, här finns det liksom naturligt förekommande kameler. Nej. Utan jag tror det är sånt som något som typ föder upp dem. Ja, men det tror jag också. Då frågan är hur långt norrut ska man gå liksom? Är det typ ja, Danmark? Eller någonstans i Östeuropa? Eller är det någonstans i världen? Jag vet inte. Nej. Och Palme kan jag inte heller. Jag var inte så gammal när han strök med och sen har jag inte tyckt det var hur länge intressant. Han satt? Hur länge han satt? Nej. Ja, inte det heller. Och alla de här, en ordningsfråga, alla de här, förutom första då, är exakt rätt ge poäng. Det är inte närmast på de här. Nej. Det är noll eller poäng. Vad säger domaren om hur gammal Olof Palme blev? Du får bestämma. Då skulle jag väl säga plus minus ett år. Ja, men det är fortfarande rätt eller inte rätt. Inte, ja, det rätt spelar ingen roll om de andra gissar bättre. Utan nej, det ska ändå vara. Ja, men då bara så jag vet. Ja. Vi tar hoppa till trea så länge. Kan du någonting om karat? Nej, bara att man hör väl inte så ofta om något högre än 24 karat. Jag tänker, men 12 karat, 18 karat, 24 karat. Men med det sagt så vet jag inte om 24 är rent guld. För det är ju så här, det snackar man om att så här, rent guld är så mjukt att det kan man ju typ smälta i handen. Alltså inte till vätska, ja. Men liksom forma med bara lite om, värme. Så jag är inte säker på att 24 heller är, även om det är det högsta man säljer, att det skulle vara rent guld. Och sen är frågan, är det liksom så här att skalan går så att det är typ 50% eller är det så att det är typ skillnaden mellan 95 och 97,5? Jag kan ingenting om guld. Nej, jag funderar om det kan vara så att 24 karat är, vad blir det, 96%. Att det är att man gångrar det med 4. Bara för att få någon typ av skala på det. Med risk att jag inte ens räknar rätt nu. Jo, rätt räknat är det. Gånger 4. Då... Jag känner bara att det skulle vara så. Skulle 12 karat vara 48%?
Ja, precis. Jag bara försökte fundera på liksom något skalenligt som skulle liksom vad diffen liksom på 6 kvadrat skulle motsvara. Karat, inte kvadrat. Ja, karat. Förlåt. Men ska vi... Får jag dra till med saker? Jag är lite sugen på att säga Danmark för den första. Tycker det är komiskt. Vi kör Danmark, det blir jättebra. Jag tror faktiskt att det är ett europeiskt land i alla fall. Danmark blir bra. Olof Palme. Vad ska vi mellan säga? Mellan 40 och 50. Oh, eller tror jag blir 50? 50 plus skulle jag tro. 52 tycker jag. Ja. Jag är med. Om en kort lek. Och vad ska vi säga på procenten? Var det någon plus minus på procenten? Jag har bara åldrarna. Så hårda. Mm. Som sitter där med sina facit. Jag tycker jag visar på ett jämnt 10-tal i alla fall. 80. Jag tycker 80, 80%. Allt annat känns konstigt. Okej, okay. 80% tycker jag. Okej. Ja. Passa på de andra. Hallå? Hallå? Hallå. Är ni tillbaka? Jag höll på att dela med sig av massa små. Ja. Det kommer att bli snusket eller är det någonting ni vill fortsätta med? Nej, men det vi kanske kan lämnas bäst på icke-offentliga. I vilka svar vi hör. Oj, kaxigt. Bakifrån då. Vi tror att 24 karat guld är 100% guld. Och att det är en linjär stegring. Det ger ju i så fall att 18 karat är ju 3/4 guld, alltså 75%. Vidare tror vi också på hans ståndelse på den tredje. Nej, vidare tror vi att Olof Palme var 59 när han blev ihjälskjuten. Vi har sagt här att det är plus minus ett år, så ni vet, på Olof Palme där. Det är inte närmast, utan plus minus ett år har domaren bestämt. All right. Beroende på om man har koll på vilket datum han är född och vilket datum han dog och sådana där grejer. Sen har Jose en teori om att kameler i Australien, nej, i Saudiarabien lider av Skellefteå-sjukan, så att de har behövt importera kameler från lite längre bort ifrån. Så vi tror då Australien. All Marklund och all Lundmark där uppe liksom. Eller ja, de har problem med det. Precis. Ja, då är det ju så att vilket land importerar Saudiarabien en himla massa kameler från? Ja, det var Fjärsing inne på lite och mycket riktigt, det är ett land som deltar i, eller har i alla fall deltagit i Eurovision Song Contest. Det ligger dock inte norr om Saudiarabien utan söder om, för det är Australien faktiskt. De importerar också stora mängder sand därifrån. Det är konstigt. Ja, men så funkar det just det här med import och export och en global ekonomi. Och vi kan ta ett snack om det sen om du vill. Sen, Olof Palme, han föddes ju som vi alla vet den 30 januari 1927. Han blev dogdad den 28 februari 1986. Den som är snabb med sin huvudräkning får ju självklart fram att han blev 59 år gammal. Så slutligen, guldet. Jo, man räknade i 24 karat är 100% och det är en normal stegring, bla bla bla. Hunter kan förklara det mycket bättre, men 75% är det mycket riktigt i 18 karat. Så vi har 3 poäng där till horungarna. Och tyvärr fortsatt en ställning på 2 poäng för Fjärsing, medan horungarna faktiskt kan vara hem full pott så här långt och ligger på 9 poäng. Sjukt imponerande. Men nu är det så att nu har vi kommit till en del här där ändå bara ett lag riskerar att gå 4 poäng back, medan det andra laget ändå bara kan gå 2 poäng back.
För nu har vi ju kommit till idiotfrågan. Och idag har ju ändå idiotfrågan tagits fram till någon som har lite högre krav på er kanske än vad jag har. Jag tycker ändå att Nisse har valt ut ganska svåra idiotfrågor till kvällens match. Men så blir det när jag inte deltar på redaktionsmötena. Så den här gången kan vi varja på Nisse om vi vill. Men han har tagit fram två frågor. Och den första frågan lyder... Vad heter Finlands motsvarighet till Systembolaget? Det är såklart någonting som Nisse tycker man ska kunna. Och fråga nummer två är, vad är max antal tecken i en tweet? Att vi vill veta Finlands motsvarighet till Systembolaget och max antal tecken i en tweet. Och här vill vi ju börja höra ifrån hovrungarna. Okej, okay. Men det är alko. Okej. Okay. Det är alko. Sen när jag kommer till tweet, det har varit 180. Men jag för mig att de ökade det? Till... Men var det inte till... typ, var det inte 120 först och så blev det lite mer och sen så blev det en... Det är över 200 någonstans, va? Jag tror det är 240. Jag vet inte varför jag tänker det. Men jag tror att det var 180 och sen att det ökade till 240. Men jag är inte helt hundra. Jag är inte säker. Det här, nu känner jag att jag borde inte twittra mer. Men det här är ett vitt hål. Får vi minuspoäng? Eller så här, får vi minuspoäng om vi svarar fel? Mm. Eller är det att vi... Correct. Men om vi inte svarar alls? Då får ni dubbla minus. Då får ni också minus. Okej, okay, ja, men då är det lika bra chanser. Men vad sa du att... Vad sa du? 120? Jag har för mig att en tweet till 100... 180 till 240. 80. Nej. 180 till 240 tror jag. Okej. Okay. Men jag är inte säker. Alltså det är bara de siffrorna som kommer upp. Mm. Men jag har ringat här. Nej. Men du tänkte att det var över 200 någonting? Ja, jag är rätt säker på att det är över 200, men 200 vad vet jag inte. 220 är en absurd siffra, 250 också. Precis, för jag tror att det har... Eller, det är jättemycket. Min tanke var att det hade gått från 120 till 240, men om du sa att det har ökat i flera steg så är det nog mer än så kanske, eller annat än så liksom. Mm. Men ska vi säga alko och 240 då? Kör på det. Ja. Då låser vi era svar. Oj. Sådär, Tigrandi. Hur känns det den här gången på idiotfrågan? Ja, vi kommer ju bara gå två poäng back eftersom vi kan den ena, tror vi. Vilket egentligen då inte har någon betydelse i vårt fall. Skämt är att vi skulle kunna gå två poäng back ändå. Så det hjälper inte att kunna det som jag tror att jag kan, nämligen att en tweet är 280 tecken lång. Efter att de dubblade det från att de 140 från början. Som jag tror att jag kan, det kan jag ha fel om. Nu kanske jag har ökat igen. Nej, vad tror ni om Systembolaget i Finland då? Vad heter det? Ska vi köra på... Jag har väl ett par olika varianter på svar. Ett är att det heter Systembolaget. Och att det är en luring på det sättet. Ett är att de inte har något. Det vore ju väldigt roligt. Om det är den luringen. För det är ju inte så många länder som har Systembolag. Det är ju knappt någon. Försvinner ju typ i avrundningen om man ser på alla länder. Men jag är inne på att de inte har något. Mm. Den funderar jag på om det heter något så här gulligt som är typ alko någonting. Alkoboden eller någonting. Nej, men jag är på att svara att de inte har något Systembolag. Ja, det tycker jag. Då säger vi det. Det finns inget och 280. Mm. Ja, vad heter det då? Just är det Alkoboden eller något annat gulligt? Ja, det är ju något väldigt, det finns för det första. Det finns, det heter inte Systembolaget, utan det heter Alko. Bara. Så ni var extremt nära Alkoboden. Men Alko heter det. Är man från de lite
nordöstra delen av Sverigena, Sverige är det inte helt ovanligt att man åker över till Alko och handlar. För där får man nämligen från att man är 18 köpa upp till 20% tror jag att det är. Och från 20 över dess. Får man också importera det till Sverige? Ja, du får väl ta med dig det hem igen. Mm. Ja, okej. Okay. Det har då folk gjort. Ja, men Alko inte det. Sen det här med Twitter. Där hade vi lite omvända situationen. Tiger svarade helt riktigt. Tidigare var det 140 tecken. Sen dubblade de det till 280. Och då inte 240 som Horungen var inne på. Så 2- till Fjärsing och 2- till Horungarna. Så vi har en ställning på 07. Wow, men det är ju fint när ni jämnar ut sig lite i alla fall. Så att vi har lite idioter utspridda lite här och var i lagen. Tycker jag det känns bra. Men som sagt, according to Nisse den här gången. Nu har vi kommit till Limpans del skulle man nästan kunna säga. Det är inte Limpans flashback, men det är när Limpan har fått sitta och pyssla ihop. Nej, just det. Vi ska ju ha en... Tänkte när vi ändå har horungarna så tänkte vi att vi tar en horunge till på bild. Och en gullig. Vi tar avstånd. Han är inte med oss. Alltså valpen är med oss. Ja, precis. Men inte horungen. Sanna vi bitch. Du tycker inte att han är en horunge? Då jo, han är en horunge men han får inte vara med oss. Och horunge är obestämd form. Inte horungarna. Okej. Okay. Okej. Men däremot har ni nu valpen som en tredje lag med det. Bra, men då har vi kommit vidare till musikfrågan. Nu ska ni då ha samma idag. Det är 4 stycken låtar med. Vi vill veta låtnamnen. En Limpan, snäll som han är, när han inte diskuterar nygrader så plockar han ändå ut 4 stycken artister eller grupper. De börjar på en och samma bokstav. Vad har du valt för bokstav idag åt oss, Limpan? Idag så kommer vi ha artister eller grupper som börjar på bokstaven D. Bokstaven D. Som är Dixis. Man vet aldrig när du pratar skånska, men... Vi spelar låtarna. Det är bra så... att vi är tydliga. Ja, vill veta låtnamnen. Ja, det var ju solklart så egentligen hade ni bara kunnat spruta ur lite svar. Men vi kan ändå börja höra från Gershing. Jag tror jag hörde Life on Mars med David Bowie. Det är väl den som går... Problemet var att jag fastnade i den. För att jag var så här, jag känner igen den här. Jag känner igen den här så att jag liksom stängde av. Jag hörde det på Smod också. Jag tror att det var Enjoy the Silence. Skitbra. Jag har ingen aning. Men de har några som låter rätt lika tycker jag. Jag tror det var Enjoy the Silence. Jag tyckte tyvärr... jag hörde någon. Vad sa du? Nej, jag skulle säga tyvärr hörde jag inte någon mer. Så att, kör. Jag tyckte jag hörde någon som sjöng på svenska. Men jag kan inga svenska artister. vad finns det för David och Broder Daniel kan det inte vara. Det är B. Just det hade varit J antar jag. Vi går igenom massa alla, det är inte det. Jag är på J. Ja, precis. Darin kanske?
Ja, det är ju svenskt, men han sjunger. Nej, det är sant, han sjunger ju på engelska, fan. Man är för nothing. Tror jag. Ja, ni har ju också, ni har ju två stycken att gissa på. Mm. Det är inte så många artister på det, så att... Nej, precis. Dr. Vad skulle Bombay, de ta? Hörde du någonting med Calcutta i bakgrunden? Nej, det känns som det har listat ut mer. Eller det vet för fan. Men, ja, det känns som det har stuckit ut. Det kändes som att har vi... Vet du någon artist på det som låter väldigt lik Life on Mars som kan glida in i den? Nej. Hur låter Dr. Dre? Det var ett namn rappig, jag hört. Tror jag. Det kan säkert smälta in i bakgrunden. Men jag kan inte en enda låt med honom, eller kan jag titta. Ah. Det var lättare sist gång, för då fanns ju Prince att dra till mig i alla fall. Det är för brett. Nej, jag har ingen ingen susning på en tredje eller fjärde. Nej. Vi plockar in de andra då. Nej, men då, i så fall säger vi Calcutta och Money for Nothing. Så har vi sagt något som är någonting. Ja, men det blir bra. Lite stil på inget annat. Ja, det tycker jag var inte rimligt. Där. Så Nobis, vad hörde ni för någonting? Vi hörde bara två låtar. David Bowie, Life on Mars. Och Depeche Mode, Enjoy the Silence. Vi försöker oss på någon gissning på något mer på det. Ja, kan vi gissa på den där svenska? Ja, vem skulle det kunna vara? Det är Dr. Alban, nej? Kanske. Jag känner inte till någon annan på det, tror jag. Nej, det gör man ju säkert. Kommer jag gå och skämmas nu. Men ja, vad fan lät det som? Lät det som spoken word rap? Men ta Dr. Alban, har du någon låt med honom? Hallå Sverige släppte nyligen. Om att lyssna på Tegnell. Det är inte en stor fråga. Vi tar den. Lyssna. Hallå Sverige, Dr. Alban. Dr. Alban, Hallå Sverige. Och en fjärde låt. Da Möb. Nej. Da Buss. Det är inte det Fredrik Reinfeldts favoritband, va? Jo, vilken låt har de gjort? Har de den där I'm Alive? Ja, men det har de väl, precis. Eller, Do You Want Me har väl de gjort, va? Ja, vi tar Do You Want Me, The Bus. Jag vill också främst säga att The Bus är från Karlstad. Viktigaste med The Bus ändå. Oj, kränk. Mm. Men Limpan, har vi då något musikfasigt kanske? Blivit lämnad i staden. Medan du gick och blunda fick jag käng mot magen tills jag smakade gatan. Man, underground guy. Oh man, wonder if you'll ever know. För att vara ett äkta Ja, vi hade ju Fjärsing var inne på Daniel, men gick vidare lite för snabbt. Kanske skulle stanna där vid en Daniel Adams Ray med gubben i lådan. Sen hörde vi ju mycket riktigt David Bowie, Life on Mars. Ni var båda inne på Doktor. Inte rätt Doktor dock, det var ju Doktor Cosmos vi sökte med Borgarsvin. Och så slutligen Depeche Mode med Enjoy the Silence som också båda lagen tog. Så vi har en ställning på återigen 2-9. Ja, och det är ju inte lätt att känna igen de här låtarna ändå när de har mixats ihop så snyggt. Och någon annan som inte var jättelätt att känna igen är ju den där superstjärnan som 1987 spelade Jum-Jum i Astrid Lindgrens Mio men Mio. Vem var det som spelade Jum-Jum egentligen? Jum-Jum är ju son till kungens
trädgårdsmästare och trädgårdsmästare odlar och sköter om växter. Äpplen är ju en frukt. Några som tycker om äpplen är ju hästar. Därför undrar vi, vad kallas en kastrerad hanhäst egentligen? Och hanhästar dricker ju säkert flera liter vatten per dag. Det hade ju kunnat varit en bra fråga hur många liter de dricker. Men istället gör vi en återkoppling till idiotfrågan. Det finns ju fler saker som heter Alko. Vart ligger orten Alko egentligen? Så, och där skulle vi ju vilja höra från horungarna. Vad ska vi se? Hej, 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 hallå, hej. Alko, fan, det låter ju Finland eller Sápmi. Kanske, kanske Finland, jag vet inte. Hästar, det är väl Valak, va? Kastrerade hanar. Säkert. Tror jag. Det enda syftet med hästar är att äta köttet, så jag har ingen aning om. Åh, oh, snap. Köttlobbyn Nobis här. Mio min Mio har jag ingen aning om heller. Jag tror att det är... Vi hade ju, vad heter... Sauruman var ju skurken. Rida Kato. Men jag tror att det är Christian Bale. Det var ganska mycket engelska personer där, va? För mig att det har varit uppe innan i... Fan, men Mio min Mio är en engelsk film. Nej, den är på svenska. Men de har liksom en del... Ja, men Rida Kato är ju... Det är snubben som spelar Sauruman. Okej. Okay. Jag ringer en klocka när du säger Christian Bale. Ja, det är en internationell produktion, tror jag. Att det liksom, sen var inte Bale, tror jag inte var känd då, men att han var där som barnskådis. Okej. Okay. Tror jag. Jag tror inte Finland. Av någon anledning. Mm. Kan det inte vara typ så här något östeuropeiskt land? Alltså det kan absolut, jag har inte en jävla aning. Det känns som ett... För typ Sápmi brukar ha lite krångligare. Alltså man tänker på typ så här fjällen uppe vid Sarek och skit. Jag tycker inte det låter som ett samiskt namn rakt av, men jag kan inte det där bra. Nej. Sitter säkert halva Discorden plus Erik som är liksom mer språkligt kompetent än och är arga på oss. Men ja, kör på känsla. Ja, I don't know. Rumänien? Det tror jag inte. Ungern. Alltså jag... Just det, ja, okej. Okay. All right. Eller? Men jag tänker att har inte de ord som så smetarna och Calvin Ter, ja. Alltså det var, Ungern är väl det som är att det sticker ut som mest. Det är väl typ... Jag tänker på finsk-ungerska språk, va? Som är ja. Typ urgiska. Men det har något att göra med Ungern, va? Det är väl Estland och Finland som är besläktade språkligt. De är så här... Men Rumi som var från Portugal sa att det verkar finnas någon koppling mellan just Ungern och vissa typ länder. Fast alkohol låter inte portugisiskt. Nej. Men vad vill du ta? Så jag vet inte. Ska vi ta Litauen? Men det är, tror jag, har en språkstam som är gemensammare med ryska. Litauen. Har ni något svar till oss? Säg något bra, Nobis. Så kör vi på det. Jag har... I'm drawing a blank. Vitryssland. Vitryssland. Får vi se om Erik är missnöjd eller så med det svaret. Däremot så hälsar Erik här från Staffan, står det att han tycker att Jos har för mycket kläder på sig den här gången och att det känns lite obehagligt med så mycket kläder på Jos. Om du vill ha lite feedback från Erik. Ska vi gå djupare eller ska det vara PGE? Vi kan säga att vi är bra på att ta till oss av kritik. Ja.
Absolut. Men då flyttar vi in de andra. Vi ser hur mycket kläder de vill behålla. Fast han har inte lika mycket. Så där, det tog lite tid. Vi skulle också ha en avklädning under tiden. Nu är Jos lite mer avklädd och ni är... Och vi alla är lite mer bekväma. Det var bekvämlighetsskäl som Jos klädde av sig. Yes. Vi kan, ska vi, för Eriks skull alltså. Börja med den som du kan, Andy. Ja, kasserar han här sitter Ballack. Mm. Alko tycker vi inte ser ut som ett finskt ord med den stavningen. Men det är ju, det är inte som att någon kan finska. Så det är frågan vi baserar på det på. Men vi tänkte gissa på Estland. Och Jumjum slutligen är någon, du sa superstjärna. Och det jag känner igen detta också, att det var någon som sen, det vi pratade typ en barnskådespelare, men som sen gick vidare till att bli jättestor. Och vi tror att det är mannen med det snyggaste ansiktet i världshistorien, Brad Pitt. Ja, vad säger du då, Jussi? Ja, nej, men jag säger så här. Först och främst var det lite snack om det här med Mio Mimi och ursprungsland för produktionen. Jag vill bara informera om att Mio Mimi är en sovjetisk, svensk, norsk, brittisk produktion. Av regi av Vladimir Gramatikov. Så varsågod över den. Och den lenfejsade, lite några år yngre, superstjärnan var ju ingen annan än Christian Charles Philip Bale. Numera scientolog och fortfarande superstjärna. Men även rätt är just på att det var Christopher Lee som också spelade Kato. Fanns det fler världsstjärnor? Den kastrerade hästen. Om man då kastrerar en hingst genom att ta bort dess testiklar och bytestiklar för att den ska bli lugnare, vänligare och tystare och därmed mer anpassad till arbetshäst, då kallas den Valak. Mycket riktigt. Sen slutligen, var ligger Alko? Jo, det ligger inte i Finland. Jag skulle säga ganska nära Finland ändå. Det ligger i Karelen i Ryssland. Ah. Så, vi har en ställning numera på 3 poäng till Fjärsing och 11 till Horungarna. Jag tycker det är otroligt frustrerande när man har varit ute och inte får höra andra gissningar. Att inte få veta vilka då de klarade och inte. Om jag räknar ut så klarade de två. De klarade inte Alko. Men de tog Christian Bale och Valak. De var och runt på väldigt många olika länder där. Eftersom att vi i den här matchen inte har några nya lag att presentera så tänkte vi istället presentera en ny gren. Här kan man ju kalla det fusk om man vill. Jag råkade ju nämna vems gren som skulle presenteras idag tidigare för Jos. Han fick ju dock ingen mer info, men jag vet inte om han haft tid att ställa in sig på ett riktigt blink-mindset. Det skulle ju kunna kallas lite fusk i sådana fall. Men känns vi ska tävla i Brink den tredje. Mm. Vi tävlar i idag. Och då är det så att Brink, han har klurat lite och då plockat fram 2 stycken personer eller saker eller liknande som ni behöver komplettera med ett tredje rätt svar. Så hade han skrivit nu till exempel Jussi Limpan, så kanske tredje svaret hade varit Hunter, vilka 3 som sänder nu till exempel. Eller han har skrivit 1, 2, det tredje svaret 3. Och då har han ju plockat fram lite olika här. Och jag vill veta vad det är som ska stå där istället för frågetecknet. Vilken är den tredje? Det är alltså 3 olika frågor här. Och jag skulle vilja höra från Fjärsing först. Här får ni 1 poäng förresten för varje rätt svar. Så det är inte vilka som har flest eller så. Utom ni kan få 3 poäng för varje rätt svar. Men jag vill höra från Fjärsing först. Jag vet. Ja, Zeus och Hades och bröder och deras tredje bror heter Poseidon. Ja, så långt är jag med.
Ja, ta support och så musketörer. Och en av de fyra hette ju D'Artagnan. Men jag vet inte fan om han var en av de tre eller om han var den fjärde. För de var ju de tre musketörerna. Och så finns det ju en jag-person också. Men jag tror att det är D'Artagnan. Ja, jag tror också det. Jag tror att den här... Sånt han är mer känd, liksom. ...heter något annat. Så det låter bra. Vi köper dem. D'Artagnan och Poseidon. Kurt Cobain, du har med ett band, har jag hört. Kan du mer? Nej, jag kan inte vara vana. Och jag... Om jag inte heter utcyklar så tror jag att Dave Grohl... Att de båda var i Nirvana. Då skulle jag gissa på en tredje. Tredje i Nirvana. Och om jag inte har... Jag försöker tänka, Dave Grohl är väl... Är inte han sångaren i... Var det inte han som bröt benet på Ullevi för ett tag sedan? Nu tappar jag namnet på det bandet. Men jag tror vi letar efter en trummis. Jag tror det är trummisen i Nirvana vi letar efter. Jag är inte helt säker om han var trummis eller inte. Jag tror att Dave Grohl var typ basist i Nirvana. Och jag... Jag fick fundera på en någorlunda känd trummis. Den enda jag vet som varit i Nirvana är Siddhartha. Och den enda trummis jag kan är Ringo Starr. Så jag kan inte hjälpa dig. jag tror inte det är han de letar efter. Så långt kanske jag kan. Om du ska följa mönstret så borde ni ha ett enstavigt förnamn i alla fall. Heter han John? Jag tänker jag kan jog your memory. Ja, precis. Problemet är att jag tror enda sättet att jogga mitt minne är att jag måste komma på bandet han är trummis idag. Och det är... Ja, de har nya band. Ja, precis. Jo, det är... Ja, utom Kurt Cobain då. Jag tror trummisen är trummis i något annat. Och jag tror att liksom, han är ganska... Men jag kommer inte ens ihåg vilket band. Det skulle kunna vara trummisen i... du ser, jag kommer inte ens ihåg vad banden heter. Red Hot Chili Peppers, typ. Men jag vet inte vad han heter. Mm. Så jag kan inte ens dra mig till min gissning. Jag tycker jag favoriserar ett namn. Jag står på John eller Jeff i förnamn. Ja, men Jeff... Sticks. Vad sa du? Sticks. Jeff Sticks. Skitbra. Drumsticks liksom. Jag hoppas att han var trummis så att jag inte liksom ens är kanske helt offside bara där. Men ja, vi är klara. Yes. Ja. Inte nöjda. Men då så, då lite över de andra. Och där har ni hittat några tredje. Som ni hittade eran tredje lagmedlem förut. Vi kan komplettera de här också. All tryout i alla fall för Hudvalpar. Det finns många som vill vara med. Jag ska börja med 2:an och 3:an och sen så tar jag 1:an så som vi planerade. Ja, okej. Us, Hades och Poseidon är The Three Bros. Athos, Portos och Aramis är de tre musketörerna innan han spolingen Dustin Young dyker upp. Och Nobby Star sen nummer 1. Och sen så är det Kurt Cobain, Dave Grohl och Sug min kuk. Bort. Boom! Har ni någon aning om de här tre hör ihop? Vi är inne på... grundarna till... Eller tror vi grundarna eller de sparkade fast konstigt räknat hur Kurt blir utskjuten ur bandet och hur livet stort. Eller de sista. Mm. Eller tror vi att det är de grundande? Det kanske det är. Vi tror att det är de grundande, men... Då tror vi det. Svaret i alla fall suger min kuk där, liksom. Det snackar man inte bort. Hur kändes det att säga det nu? Visst, det ser nästan ut som du sitter och ropar. Jättejobbigt. Jag kan säga att det är jättejobbigt, men inte till Hunter. Det svider. Du säger det ju framförallt till Brink, tänker jag. Ja. Men kanske mest av alla till Bischen. Mest till Bischen. Ja, Bischen sitter ju och spelar hots just nu och tittar inte ens på matchen. Bischen, sug vår kuk. Verkligen. Mm.
Ja, lite svar då. Vi börjar lite bakifrån i tvåan, trean. Zeus, Hades och mycket riktigt Poseidon. Bröder i den grekiska mytologin. Det hade ni alla kollat på. Sen de här tre musketörerna var det vi sökte. Och den tredje förutom Athos och Porthos heter Aramis. Sen det här med Kurt Cobain, Dave Grohl och ja, det var Krist Novoselic hette han. Och han var basist, inte trummis, i Nirvana. De tre var de tre sista medlemmarna i Nirvana. De hade även andra tidigare medlemmar, men de tre var liksom... Ja, och det var inte så att någon av er nämnde de namnen heller? Nej, tyvärr var det ingen som hette Sagmenkak. Annars hade ni fått... Nej, jag hade inte fått poäng för det heller. Det är ju Foo Fighters som du letar efter. Tack. Andy. Ja, som Dave Grohl. Nu är jag med. Så vi har ett poäng till Fjärsing och två poäng till Horungarna. Så vi har en ställning på 4-13. Så, och då har vi kommit vidare till enkäten. Här har jag som vanligt två frågor till er idag. Och det här är ju då inte kanske något vi kan ha ett svar på. Något svar om vi undrar vad folk har röstat på. Och den första frågan är vem har folk röstat fram som är mest barn på servern? Fråga nummer två blir då såklart, vem är mest målsman på servern? Så, mest barn och mest målsman, och vi skulle vilja höra ifrån horungarna först. Jag har en teori. Tror att mest barn, det är contenders för det är Vision och matte. Mm. Kanske också du, men jag tror verkligen Vision och matte. Ja. Precis. Annat än när du pushar målsman tror jag inte att du samlar så mycket barnpoäng. Jag tror att mest målsman är Limpan är topp tre på. Kanske också att han är Limpan mest... Limpan är servens pappa. Precis. Eller har folk tänkt att LG som är jourhavande målsman ska vara mest målsman? Ja, det hade varit ett jävla tag också. Vem har mest high målsman energy? Tänk att det inte är Nisse. Nej. Och jag tror inte det är du längre heller. Tror du det någonsin varit jag? Det tror jag inte. Du har varit min målsman alltid. Ja. Men jag tror inte att jag har varit servants målsman ever. Men skulle man ta liksom Limpan både som pappa och målsman? Sjuka människor det finns där ute. Kanske ändå. Samma pappa och målsman. Det blir ju... Oj. Speakable. Ja, eller har du någon annan du tänker? LG skulle kunna vara, men jag tror inte LG är peak målsman. Han är målsman i namnet, men jag tänker att i målsmanaktiga diskussioner tänker att han inte är ljusast lysande stjärnan. Eller så gör alltså, en hel liksom vem som kommer strappa upp den i sex gungor när det är del i saker? Vem vi tror... Jag tar ett ögonblick och tittar på Limpas reaktion när du sa det. Är det barn eller målsman vi är ute då? När man vill? Precis, jag menar snuskmålsman eller föräldermålsman. Just det. Jag tror att det är... Om det är samma enkät, tror du verkligen man svarar liksom typ Limpan på båda? Jag tror inte det. Men vem tror du annars det skulle vara? Jag tror LG bara på grund av namnet. Och det är så här by association. Mm. Men vem tror du att det annars skulle kunna vara? Ja, men det är Limpan då. Men det känns inte som jag är jättesäker på. Mm. Ska vi ta Bishan och Limpan? Ja, eller är det Matte som är mest barn? För där tänker jag att det inte är lika mycket... Precis, hon är bara barnet och det är Vision med, men det känns som att Matte presenterar mer som en så här liksom high barnet energi. Ja, och det är ganska mycket regler som hänger.
jag tror folk tänker att det är matten som är rent tekniskt bara barnet mest. Men jag tror att man vill jävlas med bischen mer. Ja. Så jag tror att folk har röstat på bischen för att bischen är bara barnet. Det stämmer. Ska vi köra på det? För ja, jag tänker bland de två så har ju bischen har mer stora syra energi än matte. Han är den yngre av dem. Ja, men definitivt. Men... Och låt oss inte gå in i den här relationen närmare om du också säger snuskmålsman, för då blir det konstigt. De är ändå off legal age. Vad fan må? Nobis, vad fan. Jag tar avstånd. Du på säga vad fan. Du kan gå och ringa lite med den andra horungen istället. Fan. Vad kommer ni fram till svar? Vilket svar vill ni ha nu då? Så mest barn, bischen. Och målsman. Limpan. Okay. Eller kan det vara tjej? Vad fan? Kan det vara en kvinna? Det kan det vara. Men vem har varit omnämnd mycket som målsman? Som en tjej. Man kan inte komma på honom. Nej. Jag har varit mamma, men inte så mycket målsman. Nej, vi låser in det. Vi tar limpan. Ja. Okej, då flyttar vi över här. Hej. Så. Ni kommer fram till en målsman och något barn. Ja, var du på väg att säga någonting, Tiger? Nej, jag var på väg att fortsätta spekulera. Och det vi kanske vill komma till ett svar istället. Jag tänkte att de förutom de jag nämnt, så folk som jag tror skulle folk skulle kunna rösta på, som målsman är typ... Alltså jag skulle inte få när folk skrev Nisse på det också, liksom. Men vi var ändå ganska överens. Så vi skiter i vidare spekulationer. Vi säger LG, a.k.a. jourhavande målsman. På målsman. Barn. Bischen. Och så bischen på... Mest barn. Bischen. Sug min kuk. Bischen sån. På mest barn. Men ska jag låsa in era svar? Gjort. Ja. Börjar vi på barn här då? Kan jag gå igenom lite. Vi har en röst, tror jag även kom från, det här är ju inte så personligt, så jag tror Tiger, du röstade på min lillebror här för mig. Här på Partyjonte. Och han är ju faktiskt bara 14 år, så det tyckte jag var en bra... Ja, just det. Han var, precis, han hade varit med och spelat spel just då. Och, så, och det var världens grej att han var så himla liten. Mm. Ja, han fick din röst bara. Men sen har vi en röst på trollet. En röst på kattbjörn. Jag röstar på kaos. Känns ju ändå rimligt också. 3 på Nobis. 3 på Pet. Nu har vi de två största barnen här då. Jag har 7 röster på Mattelini och hela 11 röster på Bischen. Så det är 1 poäng. Snyggt Nobis. Bra. Bra. Bra dömt. Boom. Sen har vi målsman. Här har vi en röst på Jos. Faktiskt. Är det Nobis-röst? Ännu mer förlorande, kanske en röst på Nobis. Jag vet inte vart den kommer ifrån. Och en röst på Erik. Här har vi ändå 2 stycken lite mer förklarliga röster, kanske på Plisi. Jag har bara 3 röster på LG. Jag har 4 röster på Nisse. Och 4 röster på Limpan. Och sen kommer ju frågan upp, kan det vara en kvinna som blir målsman? Det kan det. För vi har nämligen 5 röster på mig. Men hela 8 röster på Gar. Att båda mammorna där kom lite högre upp. Och självklart blev ju målsman på serven Gar. Mm. Det är ju tur att vi har Gar som tar hand om oss allihopa så väl. Mm. Där hade vi ju inget poäng till någon. Gar var inte ens uppe på diskussion. Vad har vi hört här? Nej. Inte så ställe. Jag skäms. Nej. Ja, det ska ni göra. Det tycker jag absolut. Nej, ja. Inga tar skam här inte. Nej. Just det, vad är ställningen då inför sista? Ja, den är. Är ni redo? Mm. Ja. Fjärsing 5 poäng. Horungarna 14 poäng. Då kommer vi vidare till sista delen.
då har vi gjort lite nytt här att den andra laget som ska tävla som nummer två får inte reda på kategorin, för då kan man ju sitta och öva lite i vissa kategorier i alla fall. Så därför så skulle jag be horungarna hoppa ut så länge. Ja. Det här är i och för sig en kategori som är rätt svår att öva på kanske. Vi har ord som börjar på D. Det var lite svårt att sitta och rabbla en massa, men man vet inte. Någonting skulle ju kunna vara rätt. Vem känner ni av er skulle ta det här idag? Alltså jag vill... Jag är bara nyfiken, får man fråga upp? Kommer det vara typ en bild och så ska man säga? Det kommer vara en bild. Det är den liksom, ja. Mm. Kände du dig sugen till er? Alltså jag vill, men jag kan ju säga att jag kommer nog säga att jag vill på varenda under pressure. Så om du vill ha någon sorts rättvisa här i laget så får vi ha en diskussion om det. Men jag vet inte hur du känner. Nej, men jag tror på dig. Jag tycker det här är roligast. Du är snabb om inte annat. Så ingen press, men ni är fler än de andra då bara. Precis, ni är fler. Så är det lugnt. Mm. Kör på. Yes. Och du får säga pass, blir ingen minus för det. Och direkt du säger ett svar så kommer jag gå vidare. Du kan säga, och det där var ju ett ord tillbaka kan vi hålla koll på. Liksom. Men vi kan inte, så här, den första var det här. Liksom. Då blir jag och Jussi galna och det vill ni inte uppleva. Men du kommer se en bild och säg ordet på det. Mm. Som vi hade tänkt ut. Klara, färdiga, kör. Pass. Davidsstjärna. Dumbo. Pass. Djurpark. Dinosaurie. Pass. Dimma. Pass. Pass. Disco. Dialekter. Drink. Pass. Dalmatin. Danmark. Pass. Dalai Lama. Disney. Pass. Dubbeldusch. Dragkamp. Rådjur. Dunderhonung. Dolly Parton. Das. Deklaration. Pass. Dike. Djungel. Ja, och där precis djungelhans med, men sen så inte helt säker på att rådjur börjar på det, men rådjur. Ja, alltså grymt jobbat. Vi kan ju avslöja att vi bara hade ett ord kvar efter djungel, så det jag började bli lite svettigt. Jag avslöjar att ni i nuläget leder också. Men det kan ju också bero på att de andra inte har testat än. Då flyttar vi över de andra. Så där. Nu har ju inte ni fått fuska genom att sitta och rabbla olika djur, eller djur, olika ord på D för varandra. Djur är ett förstår ord på D. Ja, så. Gav dem ett fusk. Mm. Absolut, men ni får ju då inte sitta och rabbla massa ord på det. Men vem av er är sugen på att ta den här? Vi låter mannen med dicken ta den. Okej, ja. Ja. Riktigt. Just det, vet du hur det går till. Du får säga pass, blir inget minus. Och du kan säga ett ord tillbaka, att så här, fan, det var ju det där. Men du kan inte liksom säga mår tillbaka. Det jag såg för en kvart sedan var det där. Men du har en minut på dig och du kommer se bilder. Och vi vill veta orden på det. Är du redo? Yes. Bara färdiga, kör. Demonstration. Skåna. Dumbo. Drabant. Djurpark. Dinosaurie. Pass. Dimma. Dragsko. Dokumentförstörare. Disco. Dialekter. Drink.
Pass. Dalmatin. Danmark. Djup. Dalai Lama. Disney. Dagbok. Dubbelusch. Dragkamp. Dick Dick. Tack Limpan. Dundrhonung. Dolly Parton. Eller Dolly Parton. Das. Ja, det var slut där. Det hann precis med Das. Ja, men då vill vi ha lite svar här, Jussi. De var ju fruktansvärt snabba och duktiga. Men ja. Det är bra allt här. Demonstrant. David Stjärna. Dumbo. Drabant. Djurpark. Dinosaurie. Drivvedskonst. Dimma. Dragsko. Dokumentförstörare. Disco. Dialekt. Drink. Här var det såklart déjà vu. Dalmatin. Danmark. Djup. Dalai Lama. Disney. Dagbok. Dubbeldusch. Dragkamp. Tick tick. Så inte då ett dådjur? Inte ett dådjur. Okej. Okay. Mm. Dunderhonung. Dolly Parton såklart. Das. Deklaration. Domare. Dike. Djungel. Och drivis som vi inte kan komma till. Men det var den enda, det var sista vi hade kvar. För jäklar vad snabbt det gick att dyga alltså. Det var fantastiskt snabbt. Men vad slutar vi på här då? Ska vi se hur mycket poäng vi hade för varje lag kanske? Ja, det kammades hem en himla massa poäng här på slutet. Och Fjärsing, nu minns jag inte vad de stod på innan. Vad sa vi? Fyra. Fyra. Ja, då ökade till 25. Jävlar. Horungarna, de stod på? 13. 13 ökade till 37. Helt fantastiskt att det gick riktigt snabbt det där. Jag var jätteimponerad. Vi hade 20 och 23 rätt på den. Det var riktigt, riktigt bra jobbat. Vi får helt enkelt ta vidare det och straffa kommande lag genom att ha mycket, mycket svårare under pressure. Men det var ändå jämnt och inte helt avgörande endast under pressure ändå. Så det. Mycket snyggt och jag kan ju säga Limpan, det var inte jag som tog fram bilden på Danmark. Jag vet att jag hackar lite väl mycket ibland kanske på Skåne. Men, ja. Kanske var någon som ville att bilden på Danmark bara skulle vara en bild på Skåne. Och att jag då demokratiskt ändå valde en bild på Danmark från 1600-talet. Du är för vänlig, Jussi. Ja, men tack Jussi som är lika bra gästdomare som alltid. Och tack Limpan. Vi älskar dig fast du är det. Och tack alla som har tävlat. Och tack Hunter som är vår fantastiska programledare.